Tolnul 4, du har 3 g av x. Jeg skriver det. G av x er like med. X opphøyt til 2, og dermed 3x, subtraherer med 2, du dermed 3x, og dermed 6. Berekne g2, så har vi a der. G2. Så har vi, det vil si x er 2, så 2 opphøyt til 2, og dermed 3 opphøyt, multiplisere med 2, subtraherer med 2. Du dermed 3, multiplisere med 2. Og dermed 6. Og da får vi 4, og dermed 6, og 3 er med 2, det vil dermed 6, og dermed 6. Så har vi 10, og 3 er med 2, det vil dermed 12. Så har vi 8, det vil dermed 12. Så har vi forkortet det med 4, 2 tredjedeler. Så har vi 2 tredjedeler. Eller 0,67 om ni vill använda det. Men det brocktal är det bästa ni kan använda. B. För vilket värde på x är uttrycket ej definierat. Så det vill säga 3x och därmed 6 får inte vara lika med 0. Men för att svara på frågan, den säger är lika med 0. Vilket värde på x? Ej definierat. Så. Om vi subtraherar båda led med 6 så får vi 3x är lika med negativ 6. Dividerar vi med 3, dividerar med 3 så har vi x är lika med negativ 2. Så x är lika med negativ 2 då hela uttrycket här är ej definierat. För att hon har uttryckt då. Ska vi titta på C. Frågan är C. Är det sant att g av negativ 3 är mindre än g av 2? Motivera ditt svar. Ska vi först räkna g av negativ 3. Det vill säga vi har negativ 3 upphöjt till 2. Här är jag med. Och därmed 3 multiplicerar med negativ 3. Där är jag. Subtraherar med 2. Dividerat med 3. Multiplicerar med negativ 3. Här är jag ju. Och därmed 6. Så får vi. Vi har 9. Och därmed negativ 9. Subtraherar med 2. Och vi har vad här är nu då? Vi har negativ 9. Och därmed 6. Så har vi negativ 2. Det här är 0. Och det dividerat med negativ 3. Så får vi 2 tredjedelar. Nej, de är lika. Så g av negativ 3 är lika med g av 2. Så det är inte sant.